Minnet är inte våra mest pålitliga följeslagare. Vi har nog alla glömt något på en buss någon gång, vilket såklart är irriterande, men det är oftast ingen katastrof. Men i vissa situationer kan felaktig minnesinformation få förödande konsekvenser. I rättsliga sammanhang kan det i värsta fall innebära att en person döms för ett brott den inte har begått. Det är tufft att vara ett barn i en rättsprocess. Det är en process skriven av vuxna för vuxna. Därför ställs det höga krav på de som ska förhöra ett barn. Påverkan från andra, till exempel en förhörsledare, kan få barn att både berätta om saker som inte hänt och att inte berätta om något som faktiskt har hänt. Det kan med andra ord få oss att misstro barnet på felaktiga grunder. Jag har under många år forskat kring barns tillförlitlighet och trovärdighet och har bland annat granskat förhören med de misstänkta barnen i Kevin-fallet. En händelse där en 4-årig pojke hittades död och 2 bröder, 5 och 7 år gamla, misstänktes ha dödat honom. Jag och andra experter är djupt kritiska till hur förhören med barnen går till. På punkt efter punkt bryter de mot forskningens rekommendationer om hur förhör med barn bör gå till för att få fram tillförlitliga uppgifter. Det hölls över 30 förhör med barnen, vissa av dem flera timmar långa. Många av frågorna var slutna och ledande och barnens svar ifrågasattes och rättades utifrån polisens egna teorier. När barn pressas så hårt i förhör finns det en risk att deras bild av verkligheten blir så färgad av det som skedde i förhören att de börjar tro på saker som faktiskt inte har hänt. Och det är en mycket tragisk påföljd för de drabbade. Och för hela rättssamhället.